Robin Olsen, efter förmiddagens match här, Göteborg förlorar och Elfsborg förlorar, så räckte det bara med en poäng för att ta SM-guld. Men ni går upp och tar tre poäng nu. Jo, men det var vårt mål också. Och vårt jobb är att ta de tre poängen. Vare sig om Göteborg eller Elfsborg tappar poäng, så vill vi hoppa och vinna. Och det var vårt mål att komma upp och hämta en trepoäng. Hur upplever du annars matchen? Nej, men vi har full kontroll första halvlek. Sen märker man också på dem att de inte vill att vi ska ta guldet här uppe, utan de går in i andra och... De går in i andra och pressar hårt. Johnny Fredel, vad tycker du om Robin Olsens insats? First class. 2-0 får vi, sen får de 2-1. Kändes det att det blev lite instabilt där? Jo, men det gjorde det. Det är aldrig kul att släppa in mål. Sen, alltså... Nej, men de stressar på efter 2-1-målet och det är helt normalt. Sen får de även 2-2, men sen bara minuten senare så gör Rosenberg mål. Skönt att ha honom i laget. Ja, han är en toppforward och han har levererat mycket till oss detta året. Skönt att ha Johnny Feder som tränare. Ibland är det. Tack.